till start. Där bilen släppfältet, de är iväg i V5:ans fjärde avdelning. Jämn inledning, mitt i banan, bra start från 6 Zone Control som ser ut att vara på väg mot ledningen, nummer 6 Zone Control till täten. Där bakom följer ett Kajsa Sonna på innerspår via tredje spår 7 Harry K. 7 Harry K landar först i andra spår när vi strax går ur den första svängen, ger andra utvändigt till 3 AU Victoria. Trea på innen är 10 Our Angel UR, sedan tredje utvändigt en bit ner för 11 Chetan Pasteur. 500 meter på 11,3. Ännu längre ner har vi som fjärde i andra spår 9 Novell Madeleine. På innerspår som 4 följer 5 Kakan Hjärtorp, där bakom 50 invändigt för 2 The Muffin Man och allra sist i fältet 8 Lindy Stiva. Robert Berg leder med 6 Zone Control som är på väg ur den andra svängen. Närmar sig 1000 meters passeringen i rygg på ledaren 1 Kajsa Sonna. Först i andra spår 7 Harry K. Andra utvändigt 3 AU Victoria, 1000 meter på kilometertiden 14,5. Längre ner har vi som 3 andra spår nummer 11 Chetan Pasteur följd i sin rygg av 9 Novell Madeleine. På innerspår som 3 nummer 10 Our Angel UR, då avancerar 11 Chetan Pasteur via tredje spår. Problem i andra spår därför 3 AU Victoria. Ledande 6 Zone Control strax ut på den sista bortre har drygt 700 meter kvar. Leder med Harry K snett utvändigt fortsatt framåt nummer 11 Chetan Pasteur som är framme som 3-4. I ryggledaren 1 Kajsa Sonna. 1500 meter 15,6 då är det problem för 6 Zone Control. Nummer 7 Harry K har tagit över med 11 Chetan Pasteur på utsidan. Bakifrån 10 Our Angel UR och i tredje spår avancerar 9 Novell Madeleine. Det är 2 hästar med en kort lucka. Det var 350 meter kvar i ledningen nummer 7 Harry K på utsidan 11 Chetan Pasteur. 11 Chetan Pasteur har grepp vid upploppets början. Före 7 Harry K fram där utvändigt 9 Novell Madeleine som försöker i andra spår med klar ledning här med 100 meter kvar lite drygt för Peter Untersteiner som kommer att vinna överlägset till slut bakom Chetan Pasteur. Resultat lopp 8 V5 4 Dromeloppet Svensk Travsports grundserie. Segern till nummer 11 Chetan Pasteur Peter Untersteiner, 2 nummer 8 Lindy Stiva Carl Johan Jeppsson, 3 blev 9 Novell Madeleine Veijo Heiskanen, ordningsföljd 11 8 9. Segrande Chetan Pasteur är uppfödd av Werner Wolf i Tyresö.
ägd av stall WeTact, tränad och körd av Peter Untersteiner. Vi gratulerar Peter till andra segern ikväll och hälsar kretsen kring Chetan Pasteur hjärtligt välkomna till prisutdelning i vinnarcirkeln. Prisutdelare från Derome är Christer Thorsson. Där från Derom är det läget. Det är väldigt bra. Du känns som en hemmaplans Derom-lirare. Ja, det här. Här är man jämnt varje vecka och spelar. Nej, gör du det? Nej. Men du är Derom i Göteborg? Jag är Derom i södra Bohuslän. Södra Bohuslän? Jajamän. Nästa Göteborg? Ja, väldigt nära. Vad bra. Uddevalla, Ljungskile, Stenungsund, Kungälv? Typ, fast Ytterby då, Lilla Edet och Stenungsund då. Svanesund och Henån. Lilla Edet, ligger det i Bohuslän? Nästan. Vi kallar det för södra Bohuslän där. Ni gör det? Ja, lite på slänten där, kanten. Och du ska dela ut en verktygslåda? Det ska jag göra. Han behöver verktyg, den här killen, för att vad jag hört så har han fått lite grann förra veckan. Visst fick du en verktygslåda förra veckan? Ja, det fick jag, men som sagt, det går åt. Jag har ju både gård och bana och allting. Grattis. Tack så mycket. Bra gjort. Tack för det. Kanon. Och champagne också. Champagne också. Och en kaffetermos. Ja, det är trevligt att ha. Dricker du kaffe? Ja. Är du mannen som dricker med mjölk i? Ja, både och. Det är inte så noga. Vad händer idag? Ja, det undrar jag också. Han har ju inte vunnit sen stan brann. Och... Säg inte att det var första gången i Enkammaren. Nej, nej. Var det inte? Nej, det var inget nytt alls. Men han var riktigt löpsugen och gick ända in i mål och bara ökade. Så han gjorde en riktigt bra prestation. När blev du så här förvånad över en prestation senast? Ja, det blev man emellanåt. Och han har gått okej, men inte haft det där lilla extra. Men det hade han idag. Hur var man som kusk då när man känner att idag vinner vi? Jo, då satt jag bara och myste. Det gör du? Ja. Ska du hem och snickra nu? Ja, det ska bli trevligt. Det ska bli trevligt? Ja, det är det. Jag gillar sånt. Gillar den? Ja. Tack. Peter Untersteiner kanske ska hem och bygga en fågelholk eller två med sina verktyg. Han vinner med Chetan Pasteur i Deromeloppet V5 avdelning 4. Reglering, lopp 8, V54, Dromeloppet, Svensk Travsports grundserie. Peter Untersteiner och Chetan Pasteur. Spelsiffror från lopp 8 här segrade nummer 11 Chetan Pasteur Peter Untersteiner före nummer 8 Lindus Diva Carl Johan Jeppsson och 9 Novell Madeleine Vejo Heiskanen. Ordningsföljd 11,